Tjena allihopa, detta Ulle här, tillbaka med en ny FIFA-video. Och tack som fan för 10 000 prenumeranter. Det är tack vare er jag har 10 000 prenumeranter. Så jag kan ingenting mer än att tacka er för det. Tack så mycket. Och jag tror ni vet mycket väl vad jag har fått i PAX den här veckan. Det var Team of the Year. Jag sålde alltså First Owner Ronaldo. Jag sålde alltså First Owner Modric Team of the Year. Jag sålde alltså First Owner Team of the Year Sergio Ramos. Ja, nu kan man fråga sig, var finns de där coinsen? Det står bara 34 000 coins där uppe. Jo, jag har investerat lite. Det enda dåliga med detta laget är att jag inte har Thiago Silva här. I alla fall, vi har Info Maxwell, vänsterback. Högerback har vi Abarte, vi har Pereira som var högercentermittfältare. I mitten har vi Luka Modric, till vänster har vi Toni Kroos, till höger som högerforward har vi Juan Cuadrado, riktigt bra. Han är sjuk. Sen så har vi Paulo Dybala, riktigt bra. Och sen, mina damer och herrar, har vi han. 98 Ronaldo, Team of the Year. Kolla de statsen. Och nu är det som så här, jag ska alltså nu köra en 100k-wager mot min kusin Gustav. Och förra gången så blev det lite missförstånd där. Jag sa att han var 08. Och det jag menar med 08, det är inte att han är född år 2008. Vi kallar stockholmare för 08. Så är det. Så ja, ta inte fel på det. Men som sagt, jag ska alltså möta min kusin i en 100. I alla fall en 100k wager. Och det är som så här att jag har mött honom tidigare och det gick inte så jättebra. Alltså, aj. En jävla passningsjävel! Och denna matchen skiter sig totalt! Jag missar tre straffar. Han får fucking bullshit mål. Han gör mål på straff. Fuck. Men jag ska nu möta honom igen. Nu har jag ett mycket bättre lag, så nu kör vi. Men det jag vill att ni ska göra innan ni kollar på den här videon, det är att ni pausar videon och går in på min kusins kanal. Jag kommer ha en länk där nere i beskrivningen. Gå in på hans kanal och prenumerera på honom, för det förtjänar han. Men i alla fall, nu är det slutsnackat. Nu ska vi gå rätt in och spöra skiten av min kusin. Let's go. Okej, nu ska vi se vad han har för lag. Åh! Oh. Wow. Det förväntar jag mig inte. Kom igen, vi ska vinna denna matchen. Det ska jag se till att vi gör. Kom igen nu. Nu vinner vi detta. Kom igen nu. Nu vinner vi detta. Kom igen nu. Första matchen på FIFA idag. Förhoppningsvis kommer det gå bra. Vinden. Ja, det var bra. Där ser jag dig. Ja. Nej. Jo. Nej. Aj. Ja, då hörna. Bra. Fan vad bra detta känns. Puss. Till. Oh, det var nära. Nära skjuter. Ingen hör upp att det fick close enough. Kan du sparka den jäveln? Oh, skid. Jag tar rabben. Oh, skid. Åh, det är någon aldrig. Ja, men fan. Fan! Bra, alltså det ser jävla nice nu. Alltså. Jag vill att Ronaldo tar en fin löpning nu. Nej, den går till Dybala istället. Och den ska Dybala hinna. Kom igen nu Dybala, för fan. Oh, du! Ja, det är bull. Nu är det mål. Där ja, vilken jävla passning. Men vad gör du? Alltså det är en fucking skämt! Vad håller han på med? Alltså det här är bullshit! Där har vi mål! Juan Cuadrado gör 1-0. Fan, Sagid! Riktigt bra assist från Cristiano Ronaldo. Lite flyt där, men det tar vi. Det tar vi alla dagar i veckan. Lite flyt kan jag allt behöva. Kom igen, 1-0. Fan, Sagid!
Vad fan händer? Så är jag bra. Men ut till Ronaldo. Där ska det vara två. Ah, men herregud! Klisché. Alltså, det här... Nej, det där var ren jävla tur. Nu då. David Luiz. Ronaldo. Oh, det är ju. Han har fortfarande. Där har frispark. Ah, men herregud! Den är solklar. Oh, alltså, det är så jävla fint spelat. Där har vi straff. Visst har vi straff. Och det är säkert 2-0. Ronaldo alla dagar i veckan. Jag missar säkert den. Så det är... Nej, den är fucking... Chili. Kalma. Chilla. Luna dig lite. Det är Ronaldo som gör det med. Fancy gid. Slår vi den till honom. Det är lugnt. Det måste. Minns ni förra gången jag mötte min kusin? Då gjorde han också ett sånt jävla bullmål. Det är klart som fan det ska vara ett självmål också, eller hur? Alltså, vad fan! Fan, så gud. Kom igen. I alla fall, 3-1 till mig i halvtid. Det känns... Väldigt bra, som ni ser. Han har haft 2 skott, 1 på mål. Jag har själv haft 7 skott, 6 på mål. Oj, oj, oj. Mm. Ja. Mm. Jo då. Hattrick Ronaldo. Så ja. Har vi Ronaldo, 4 mål. 4 mål. Och vi är inte färdiga där. Jag tycker nu när vi ändå är igång så kan vi gärna fortsätta. Så ja. Skoja, fan vad kaxigt. Jag vill dra ett jävla långskott med Ronaldo. Kan jag få göra det? Ja, så kommer det någon på linjen. Åh, vad nära det var. Någonting avbröts, men... Det roliga är att hans mål, det är bara bull. Som du ser, 2 stycken. Ja då. Vi vann alltså matchen med 5-2. Ronaldo gjorde 4 stycken mål. Men ja, vann alltså 100 000 coins. Riktigt, riktigt skönt av min kusin. Det jag kommer göra nu är att jag kommer lämna en länk där nere i beskrivningen till Gustavs kanal, till han jag mötte, till min kusin då alltså. Han har precis gjort en ny YouTube-kanal och han laddar upp FIFA-videos precis som jag. Så det jag tycker att ni ska göra är att ni ska gå in på länken, prenumerera på hans kanal, gilla hans klipp och kommentera gärna något fint. Så ja, som ni ser, han har vunnit 2 matcher mot mig sedan tidigare, som ni kanske vet. Men i alla fall, ni får det bra. Glöm inte prenumerera och gilla, och så syns vi som vanligt i nästa video. Så ja, ha det.